programmet, ni som såg det. Ni såg att Rickard, han höll på med någon ärta som han blåste och så fångade. Kan du göra det samma med den här eller? Klart jag kan. Men bara för att göra lite roligare så ska du dels få berätta vad det är. Men kom igen nu, kan du blåsa? Och så kan väl du göra lite blåsa. Går det? Såg du? Lite garnering så här. Du får inte meka med maten. Nej, det får man absolut inte, jag får göra. Inte göra. Men vad är det för någonting då? Krasse. Ja, nu blir jag imponerad. Varför det? Ja, du visste vad det var. Men du vet vad det är för sorts krasse då? Nej. Vattenkrasse. Finns det? Nej, det gör det inte. Men det finns i vårt program. I kockeriet, där finns det vattenkrasse nämligen. Vad ska vi göra för någonting då? Något med purjolök tror jag. För som du precis har hackat själv. Mm. Bara för att du inte ville jag skulle göra det. Utan jag ska få ta hand om löken istället. Ja, den röda löken. Okej, okej. Ja. Och ska vi säga först att vi ska ta och befria dig från lite vattenkrasse. Jo, vi ska göra en ugnsbakad fiskfilé med gräddkokt lök. Och precis så som du gör med löken nu skulle du faktiskt göra. Jag skulle, ja, vilken tur att jag, oj då. Oj, ja, nu blir jag orolig, tänk om jag alla instruktioner är onödiga. Ja. Mm. Jag tror jag skulle hacka den på något sätt. Skiva den gärna på det sättet sen. Mm. Okej. Okay. Så slänger jag in klicksmör här så länge. Så ska vi ta och fräsa våra löksorter här. Alltså rödlök och purjolök. Och så ska vi alldeles strax visa på ett sätt att ugnsbaka då fisk på. Som är väldigt, väldigt snabbt och väldigt gott. Många tittare har börjat höra av sig till mig och säga att jag har blivit duktigare på det här och med att laga mat. Men en sak som jag inte har lärt mig och jag inte tror att jag tänker lära mig heller. Det är det där att hålla på med fingrarna så de inte kommer i vägen när man skär. De kommer inte i vägen ändå menar du? Nej, jag får ta det lite försiktigt. Jag måste säga, jag träffade faktiskt en dam här i veckan, Agneta. Mm. Och hon sa just det att du, hon har blivit riktigt duktig den här Agneta. Det var skojigt, men det har du ju. Ja, har du. Ja. Så är det. Till allvaret. Till allvaret, ja. Om du gör så här att du försöker lägga lite smör på den här plåten. Tror jag kan lite det jämnt, fint. Jag är helt övertygad. Så har jag då här en koljafilé. Och den här koljafilén ska vi nu ta och skära i tunna, tunna skivor. Vilket också innebär att när vi då lägger den här på ett magert, fint litet smörtäcke. Så kommer den i ugnen att bli genomlagad på 2 minuter. Jag tror att det här smörtäcket är betydligt mer magert om jag gör det än om Rickard hade gjort det. Ja, det köper så. Vi köper det. Så lägger vi helt enkelt de här små tunna skivorna. Lite omlott, men framförallt då bredvid den, så att det blir tunt fint lager. Så saltar vi och pepprar. Och så får det alltså in i ugnen i ett par minuter bara. Mm, tunna fina skivor. Jag tror inte det är väldigt, väldigt enkelt att skära sådana. Var det det? Ja, det är det. Har man en vass kniv så är det gjort på en... Ja, det är jättesnabbt alltså. Och det är ju detta som vi har varit inne på tidigare faktiskt med fisk då. Att det är ju snabblagat. Mm. Och gör man på det här viset då är det ju otroligt snabblagat. Som sagt, var ett par minuter i ugnen och man har maximal smak och maximal fuktighet kvar i fisken. I och med att vi nu hade så magert med smör till fisken då. Så tar vi och kompenserar det med lite grädde. Till 4 personer så använder jag ungefär 2 deciliter grädde. Så att det är inte så där väldigt, väldigt mycket va. Och så får det här bara koka ihop. Och då får vi återigen det här med massor med god smak. Och sås och faktiskt grönsaker och allt i ett här va. Det är ju bra vardagsmatlagning och även bra finmatlagning. Man kan göra det så enkelt fint. Har du inte en skorst där borta? Jo. Har du använt den? Den har jag inte använt. Den ligger skulle bara här. Skulle du använt den? Nej. Har du glömt den? Nej, det är faktiskt att jag la den här precis på grund av detta. Jag tänkte att det skulle bli roligt att se om Agneta tar detta och visar på sin kunskap. Det är en skorst som ligger där borta va? Vattenkrassen här och där har vi kniven. Nej, men har du glömt den? Nej, nej, absolut inte. Jo, jag tror det. Jag tror att den skulle ha varit med där i egentligen. Om ni tar och läser i text-tvs recept så ska ni se att den är inte med där. Jag har inte glömt den. Det var bara med för Agnetas skull för att hon skulle få glänsa lite grann. Vad barnslig du är! Du litar inte på mig. Nej, jag har inte. Sen, men vad jag har glömt däremot, det är bra smakskedar idag. Okay. Mm, så jag tar en rejäl sån här då va. Och... jag vet ju inte vad du tycker förstås, men det är säkert jättegott. Jag tycker att det är perfekt så. Okej. Ett par trevliga potatisar, snyggt arrangerat det här, Agneta. Jag tror att nu kommer han att lägga på squashen här. Du vill gärna ha med den alltså? Ja, jag tror att du ska använda den. Mm. Men det blir ingen squash idag, förstår du? 5, 6 så. Ja, det där tycker jag blir jättebra. Så en liten hög, ja, en liten pyramid.
Och sen så tar vi då, titta här. Så blir det här som ett sjok. Det är ju så att proteinerna i fisken gör också att det här binds ihop. Men vad fräckt du. Ja. Och den här goda lökkoket då, eller lökkrämen, vilket man vill. Måste naturligtvis ha lite av den goda såsen. Mm. Och sen då den här lilla krassen, Agneta, som du var så duktig vad på. Vad fint. Den måste ju få vara med här, va? En liten härlig, fin buske så här på toppen. Enkelt, snabblagat och fantastiskt gott.